Tjena mors, Sverige! Ja, någonting som gjorde mitt 2013 väldigt speciellt, det var ju att jag bytte ut fjärrkontrollen och chokladpuddingen mot träningsskor och LCHF-bullar. Och det gav resultat och jag har nu gått ner 10 kilo. Yeah! Sen finns ju de dieter som är lite mer onormala än andra. Och en som jag hittade var då att man skulle tugga maten 32 gånger och sen spotta ut det. Och att detta då skulle ge en bra effekt. Så jag tänkte jag får väl testa det här och se om det fungerar. Ja, då har jag min lilla skinkebit här och ska jag se om det här är en bra metod. Jag känner mig redan lite sådär smått mätt faktiskt. Se om man kan tugga på lite broccoli också så innan dagen tar slut. Ofta ser det också så att det är kändisar som kommer på de här konstiga dieterna för att gå ner i vikt och se fin ut på röda mattan. Och en av de konstiga dieterna som jag hittar, det är en som Madonna använder sig av, som kallas luftdieten. Och den går kort sagt ut på att man tittar på maten. Jag vet inte hur länge jag skulle titta på den här egentligen, det stod inte i beskrivningen. Men jag får väl fortsätta. Nej, alltså, jag vet inte, Madonna är snarare självmordsförsök än en diet skulle jag säga. Nej, säga vad man vill, men träning is the shit. Sen får man ju... Sen måste jag ju medge att man känner sig jävligt otränad och fet när man kommer in i ett gym. Om man nu kommer in i ett gym vill säga. På 24/7 till exempel, där måste man ha ett jäkla kort och sen ett fingeravtryck för att ens komma in i lokalen som en jävla agent. Men i alla fall, när man är på gymmet så möts man ju av ett hav av testosteronkillar som pumpar sig, och tjejer för den delen, som pumpar sig för att det ska komma fram en snygg kille eller tjej så att de kan impa på dem. Men jag måste medge att man blir ju lite som själv. Man vill ju gärna impa på folk. Problemet med mig är ju att när jag ska göra sånt så överanstränger jag mig och släpper om skit istället. Så att, ja, jag har testat och ja, det blev att jag fick springa iväg istället så ingen skulle upptäcka att det var jag som hade släppt mig. Sen finns det ju faktiskt de personer som låter som fan vad de ska träna. Man tror ju fan att de ska komma i vilken sekund som helst. Själv är jag tyst som en mus när jag tränar. Ja, förutom när jag överanstränger mig fisar då vill säga. Hoppas nu att jag har gett er mycket inspiration till att börja med träningen själva. Om inte, så kan ni alltid testa att glo på maten istället för att äta den. Ha!